uğraşırız abi. Selection. Selection. Serdar bir şeyle konuşsana biraz Turval'la. Turval'la bir iki laf et. Ya da yorumşu laf et. İtalyan abi görürsün ve şantaya. Ya. Vad tycker du om chanke vinen naturligtvis? Han är bra. Han är bra. Han är bra. Ja visst. Måste sätta det här på YouTube. Och vi ser till att det här är gruppen som har varit i Istanbul och det här är Turvald som har... Som är El Grande. Meningsfakultet. Vad var det? Meningsfakultet. Meningsfakultet. Meningsfakultet är här.